Detsamma. Ja, hej då. Och jag har en liten överraskning åt er som ni kanske känner igen. Jajamensan, här sitter jag med en av Sveriges mest kända ljudeffekter just nu, Shaboom. Och det ni hörde är den absolut populäraste låten i Sverige just nu, R.O.C.K. Rock. Och här har vi 4/5 av bandet. En är sjuk, John är sjuk. Den här är Dag, det är Hasse, det är Bobby och det är P.O. Berätta lite grann om namnet och hur ni bildades, kan du göra det, P.O.? Ja, gruppen bildades när jag och Dag som sitter där borta som sjunger. Woo! Vi var tillsammans på en semesterresa på Rhodos i Grekland. Och då var vi ute en kväll och satt på en bar och vi skulle vara lite coola, så här, vi hade druckit lite champagne. Och så ville vi impa lite på några engelska tjejer som hade träffat ute. Och då frågade vi vad vi sysslar med. Och då höll det liksom inte att ha något så här vanligt Ivar-jobb. Man ville vara lite cool så här. Så vi sa, vi lirar ett rockband, vi är jättestora i Skandinavien. Så vi, jaha, Balt, vad heter ni då? Och så var det en sån här serietidning som låg framme vid bordet bredvid, en sån här Batman ledarlappen serietidning, så stod det så här Shaboom, så ja visst, det håller. Ja, Shaboom heter vi. Sen så efter det var vi tvungna att bilda bandet, för det kunde kännas jävla dumt att bara ha ljugit liksom. Man måste ju ha lite täckning för det man sa då. Men ledarlappen har vi kvar. Visst, ledarlappen, det var en idol. Här har vi också ledarlappen med Robin. Jättesnyggt. Kan ni deras signaturmelodi? Batman! Om jag också räknar ut det rätt så är det just nu, det är två norrmän, du Bobby och du Dag. Är ni, har ni slagit igenom Norge också? Ja, vi har faktiskt gjort ganska bra där. I somras, i juni, juli, så låg vi etta på en norsk trackslista med en låt som heter Wheels of Rock'n'Roll som går ut på singel i somras. En lista som heter 10 skudde är det? 10 skudde, ja. Men det tillsvarar tracks i Sverige. Fast det är bara 10 låtar, förstår jag. Mm. Nej, det är upp till 100. Jaha. Nej, det är 10 låtar. Mm. Och ellers har vi spelat lite i Norge. Vi ska till Norge nu och turnera i jul igen. Ja. Så det har gått faktiskt rätt hyfsat. Det har låg ganska bra på försäljningslistan och sånt. Så. Mm. Men man hoppas såklart det ska gå lika bra som nu här i Sverige. Men nu har ni flyt, så vitt jag förstår. Ja, nu har vi råflyt nu. Jobbar vi dygnet runt i princip. Ja. Till flygplan hit och dit för att hinna med. Det är kul, det är så det ska vara. Det var mycket värre om ingen ville höra på oss. Om vi var, ja, typ ingen
ville lyssna på de skivorna vi gav ut och ingen kom för att konserter, då var det värre. Ja visst, ja, det blir som att vi har tv, men det är lite trist om inte någon vill se. Precis. Men då åker vi snålskjuts på er, eller tvärtom, vi åker snålskjuts på varann. Nu tänkte jag räkna ut, eftersom det är två norrmän och två svenskar, så kunde vi avsluta dem med att köra en liten tävling. Det är rätt. Som inte ni vet om. Alltså Norge mot Sverige, om ni kopplar loss er och följer mig till tävlingsplatsen. Ska vi se. Tävlingsplatsen är alltså här borta i den mera, vad ska jag säga, aktivt verksamma avdelningen. Jag har två representanter för två utrotningshotade djurarter. I själva verket dog de ut för 50 miljoner år sedan. Men det här är repliker vi har fått ifrån Naturhistoriska museet. Här har vi svenska laget, där har vi norska laget. Er uppgift är nu att hinna först med att klä på djuret. Över armarna alltså, knäppa, knyta, tröja, halsduk och hatt. Ni börjar nu, varsågod. Ja, det är en kofta, den behöver du inte trä över huvudet inte. Hej Sverige! Hej Sverige! Bra jobb! Jag vill mössa, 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 mössa. För kung och fonsar! Barreto de mi,